När du ska visa din inspelning eller film i kursen så kan det göras på ganska många olika sätt. Så framförallt ska du vara uppmärksam i kursen på vilka instruktioner du har fått av din lärare. Men jag ska visa ett par olika sätt som det kan göras på och så får du se vad som passar in på just din kurs. Om det är en film som enbart lärarna ska se eller möjligtvis kamratresponsas så kan det vara i form av en uppgift. Och precis som med vilken annan uppgift som helst så klickar du på lämna in uppgift. Och sen går du att ladda upp filen direkt här som med en annan uppgift. Men håll också lite koll ifall det finns en flik i den här kursen där det står media, för då kan det vara ännu bättre att använda den. Och om den fliken finns så väljer du spela in ladda upp media. Och sen väljer du ladda upp media och välj videofil. Och så hittar du din inspelning och laddar upp den. Och här kan du då skriva en kort kommentar till din film och sen klickar du på lämna in uppgift. Och om du sen klickar på inlämningsdetaljer så kommer du att se en förhandsvisning av din film. Om det är en film som dina kurskamrater ska titta på och diskutera så kan det vara så att den ska lämnas in i en diskussion. Och då klickar du här och sen finns den här lilla knappen för att spela in och ladda upp media. Och den går till på precis samma sätt att du klickar på välj videofil och så laddar du upp din film. Och du kan skriva lite text under ifall du vill och sen klickar du på skicka svar. Och då kommer här en liten förhandsvisning och klickar du här så kommer du kunna se din film. Det kan ju också vara en film som ni ska titta på och diskutera tillsammans i en grupp. Och i så fall går du in i din grupp. Och sen går det faktiskt att göra på flera sätt här också. Du kan gå på meddelanden eller diskussioner och lägga till den så som jag visade tidigare. Du kan gå till sidor och göra en ny sida och lägga in den med mediainbäddningsfunktionen. Men allra enklast är kanske att du klickar på filer. Och här väljer du att ladda upp din film. Men det här behöver ni komma överens om i gruppen om hur ni ska göra för att dela filmerna med varandra. Det vi också ofta rekommenderar det är att använda YouTube. För då har du ju själv kontroll på din inspelning. Och i så fall så behöver du ha en inloggning på YouTube. Vilket du har automatiskt ifall du har en Gmail-adress. Och så klickar du på den här lilla ladda upp-knappen. Och väljer ladda upp video. Och här kan du då välja att ladda upp den offentligt. Eller kan du välja att du vill ladda upp den som en olistad film. Och olistad betyder att den inte kommer att bli sökbar på YouTube. Men att de du ger länken till kommer kunna hitta den. Och efter att du har laddat upp en olistad film på YouTube så kan du enkelt dela den genom att klicka på den lilla dela-knappen under videon. Och då får du dels länken som du helt enkelt kan klistra in någonstans. Eller har du möjlighet att hämta en inbäddningskod så att du kan bädda in den så att den spelas inbäddad i en diskussion eller sida. Så, som sagt, möjligheterna är många. Kontrollera vad som gäller i just din kurs.